日本の皆さん、こんにちは。Oktober 92 så var vi fulltaliga, men dessförinnan så hade Magnus och Peter har hållit på i 6 år nu någonting tror jag, spelat ihop en massa olika konstellationer. Pop och Manchester pop och hårdrock tror jag också. Och sen så kom de på att de ville göra något nytt, någon ny typ av musik, popmusik med en tjej som sjöng. Och sen 3,5 år sen så träffade Magnus ute på gatan en gammal kamrat från sin lilla bygd där han är uppväxt, som spelade gitarr och gick i samma klass som Nina. Den här killen hette Mattias. Och då kände jag Mattias som kände Magnus. Och så blev jag presenterad och så fick jag provsjunga. Så fick jag vara med. Jag var lite tveksam när han berättade vad det var för musikstil. Sådär, för att jag spelade mer rock'n'roll. Men sen så åkte jag hem till basisten i bandet och Magnus. Och lyssnade när de spelade lite akustiskt. Så tyckte jag det lät bra så... Jag sa okej. Okay. Sen så dagen efter så åkte vi hem till mig, till mitt föräldrahem där jag hade mitt trumset. Så provade vi med trummor. Så funkar det bra, sen så fortsatte vi. Jag var inte med riktigt i början då. Jag kom in ett år efter de hade bildats. Alltså jag började umgås med dem ganska tidigt när de hade bildats. Så vi var liksom i samma umgängeskrets där liksom. Och det var på det liksom lite så bananskal som jag kom in. Då var det så att den här Mattias slutade. Då hade Lasse varit med som... Ja, lite så här personligt stöd. Det var en kompis till Bengt då, så han hade varit med första gången vi var här nere i Malmö och första gången vi träffade Toro och spelade in i studion och sådär. Jag var arbetslös då, så tänkte jag att det vore kul att se hur man liksom spelar in en singel då. Så jag var där och läste seriemagasin och sådär. Och bara liksom kollade då. Det var ju ingen tanke att jag skulle gå med i Karians liksom, för att det visste vi inte ens om att killen skulle lämna då. Så det var ju kul liksom. Det var jävligt skoj. Det var ju lite sådär, klarar jag av det verkligen så? Och det tänker jag väl fortfarande. Klarar jag av det här egentligen? Jag är uppfostrad med musik så det blev naturligt att jag började spela ett instrument. Och det blev fagott som ett långt träblåsinstrument. Det började med i 3:e klass. Sen så spelade jag det ända fram till och med gymnasiet. Jag tog lektioner och spelade i olika orkester och på slutet var det en symfoniorkester. Och det var väldigt stimulerande. Det var en kompis som började spela trummor. Som tog lektioner och sådär. Vi var bästa vänner så jag var ofta hemma hos honom. Och då så försökte jag också på hans trumsätt. Sen så tyckte jag det var så kul så jag köpte ett eget. Och sen så fortsatte jag spela och spela och spela. Sen så spelade min bror gitarr. Sen så bildade vi ett litet band. Sen blev det Carl Jens. Från början var faktiskt trummis. Men sen när jag gick i 9:an. Högstadiet som skulle starta ett skolband på avslutningen. Och så fanns det 2 trummor sen men ingen basist så att det fick jag ju byta. Det var inte svårare än så. Jag köpte en keyboard när jag gick tror jag, i 5:an sådär. Som man satt och klinkar på men det var inte så mycket mer liksom. Sen så köpte jag en gitarr där, som jag också satt och klinkar på lite. Men det var ju först liksom när jag kom in i Karien som jag började spela liksom. När jag var liten så umgicks min familj med många andra familjer och det var många stora fester med barn och vuxna. Och då sjöng allihopa fredigt och fint med gamla folkvisor och snapsvisor. Sådär. Jag är inte speciellt skolad faktiskt. Jag tog ett par sånglektioner för ett massa år sedan för en sånglärare. En manlig sånglärare som tyckte att sång innebar att sjunga ut och sjunga opera och operettgrejen. Och det är jag alldeles för klen för. Så att jag tror han tyckte att jag var ganska värdelös. Jag har, just eftersom jag aldrig egentligen har varken planerat eller lärt mig att sjunga. Så sjunger jag bara så som det kommer mig för. Så jag tror att folk tycker nog kanske om den för att den är väldigt... Ja, det sjunger inte bättre än vad de gör nästan. Det börjar med luftgitarr. Man ville spela gitarr. Sen när det var dags vid 10 års ålder att gå kommunal musikskolan så var ju gitarr det mest naturliga för jag ville bli som Ace Frehley i Kiss. Jag gick dit första gången. Här är tonen C på pappret. Här är tonen C på gitarren. Det gav mig ingenting. Jag gick
sex år eller någonting utan att tycka att det gav mig det minsta. Jag kommer ihåg att jag hade en akustisk nylonsträngad gitarr i ett skinnfodral, ett vitt skinnfodral, som jag höll längst upp i huvudet varje torsdag när jag gick till skolan och de hade med sig den här. Så släpade jag den så, med botten på gitarren i marken. Så till slut, efter en termin, så var det liksom hål i gitarren, så jag fick sätta sån här grå gaffatejp. Sen så ville jag sluta när jag skulle börja på högstadiet, men min lärare på musikskolan tyckte att jag skulle fortsätta, och mina föräldrar också. Och det var ju tur, för att det gjorde jag, och det blev genast mycket roligare, för att jag fick börja spela saker som jag själv lyssnade på, och helt plötsligt så fick jag ett sammanhang i det hela med allt som jag höll på med hemma, lyssna på, och de bilderna jag hade på väggarna. Det blev liksom helt plötsligt något sammanhang där. Och sen när man skulle välja till gymnasiet så valde jag till ett musikgymnasium. Gick där 3 år. Och sen blev det Karians. Watashi wa Bengt des. Bengt är en lugn kille. Väldigt ordentlig. Jag tror han har sett honom förbannad en gång. Han äter otroligt mycket. Han bryr sig alltid väldigt mycket om andra människor. Hyfsat, hyperintelligent. Han har en ganska rolig sak för sig. När han sover, då sover han på mage med huvudet rätt ner i sängen. Eller har han sin stora tygdelfin. Han älskar delfiner för övrigt. Som han har mot ansiktet, så ligger han med den ner. Och när han har somnat efter 5 minuter så åker hans ben upp så här. Och så står det om lodret så. Du kan försöka sova så själv någon gång, alltså man får kramp, men han lyckas. Jag vet inte om det var det första, men det första som jag minns det är att vi spelade förband till Popsicle på Kulturhuset i Jönköping. Då kom jag ihåg att vi hade alla våra kompisar stod längst fram. Folk skrek. Stage-divare. Och de slängde upp så här små barnkläder i form av koftor och liksom kardigans och grejer. Och jag var så nervös. Så jag trodde alltså att jag allvarligt skulle skita i att inte gå dit liksom. Jag kunde inte äta, jag kunde liksom inte dricka. Jag var helt bara liksom, kroppen hade helt enkelt lagt av. Jag var så nervös. Det gick nog ganska bra, men Popsicle sa att de tyckte att vi var bland det hemskaste de hade hört. Det var inte så kul för oss som bara hade på i ett par månader. All that I could, but it isn't me.
tycker att det är kul att jag håller på med någonting. Så det är kul att det går bra och så här. Jag tror inte de är mer imponerade av att jag är i tv och att jag finns på japanska köpkassetter än om att jag hade varit sjuksköterska eller något sånt där faktiskt. Och det är ju skönt. Mina föräldrar är ganska intresserade. De kommer så här till spelningar som är nära deras hem då, så här, och kan tänka sig åka 10 mil kanske få titta och kanske mer också. Ja, de är intresserade och pappa har ofta ganska trevliga kommentarer så här, om att ja, de här gitarrerna låter de inte lite konstigt ibland? Kan det inte vara lite vanligare ljud och sådär? Så jag tror att de lyssnar nog ganska mycket på det. Alltså normalt sett så är de, lyssnar de uteslutande på klassisk musik eller seriös musik som de kallar det. Och jazz. Så att om inte jag hade spelat farlig jazz så hade de aldrig kommit i kontakt med det. Så jag vet inte riktigt om... De är lite partiska egentligen. Men de tycker det är jättebra. Den dagen Rise and Shine-singen kom ut i Sverige. Eller pappa hade i alla fall köpt Rise and Shine-singen. Då satt han och lyssnade på singen och bläddrade mellan tv-kanalerna hemma hos sig själv. Och slog på MTV av misstag. Och så var vi där samtidigt som singen gick på hemma på stereon. Så efter den dagen så tyckte han att fortsätter med musiken, det är okej. Okay. Du kan arbeta senare. Så det var nog en liten knäck för honom att se sin son på MTV samtidigt som han lyssnade på skivan. Watashi wa Lars des. Lasse Johansson. Aj, aj, aj. God men glömsk människa. Han är fruktansvärt rolig människa. Väldigt duktig på språk. Om han har bestämt sig för att göra någonting, då så går han verkligen in för det. Och han är alltid sen. Det finns vissa personer i det här bandet som tycker det är väldigt kul att göra sig löjlig över Lasse väldigt mycket. Och då känner jag att jag brukar behöva skydda honom lite grann och försvara honom. Jaha. Vem plockar alltid in maten i kylskåpet? Det är jag som gör. Faktiskt. Jag och Bengt gör det. Vilket är världens enda hockeylag? Djurgårdens IF. Det var fel. Det står här svaret. Du måste läsa det som man hör det. HV71. Står faktiskt här. Det är inte så svårt. Ja, den här frågan har Lasse ställt. Den går så här. Varför plockar du inte in disken i maskinen? Nej, det är omärkligt. Nej, men det är för att Magnus satt och plockade in maten i kylskåpet. Jag vet inte. Det är väl inte så kinkigt liksom. Vad betyder P90 grader? Nej! Okej. Okay. Skulle du strippa på stan för en tusing? Nej. Tycker du att den här leken är kul? Nej, inte. Nej, inte så värst. Har du varit i USA? Nej. Men jag har läst om det. Trivs du här med oss? Trivs? Ja. Trivs du här med oss? Det borde jag, nej. Är kostcirkeln viktig för dig? Ja, det är den. Jag kollar inte på den, men jag ser till att jag får i mig allt det nytt. Har du flickvän? Jag har någon som jag tycker väldigt, väldigt mycket om i alla fall. Men som jag inte har träffat så mycket än. Men när den här jävla videon har kommit ut så har jag säkert träffat den här människan så mycket så att då är det säkert min flickvän kanske. Det hoppas jag och jag önskar lycka till. Ja, ja, nej. Hallå. Bonjour, je voudrais parler à monsieur Charles, si c'est possible. Charles, il est suédois. Vad är det? Vem ska städa badrummet nästa gång?
Jag tror faktiskt att det är jag, om jag ska vara riktigt ärlig. Men, för jag kommer inte göra det. Säg hej till livet, säg. Peter är otroligt musikalisk, skulle jag vilja säga. Han är verkligen en konstnär. Också väldigt ordningsam. Lite pedantisk ibland, tycker jag. Han har bra värderingar om livet, tror jag. Han kan ibland vara så upptagen i hjärnan av den här musiken, så han blir så här lite osocial och lite tjurskallig, kan man säga. Om han är social. Liksom, ibland har man ju, man har vissa sidor. Ibland så kanske man känner sig social. Då är han verkligen social. Öppen och trevlig mot alla. Men ibland kan han vara väldigt instängd. Innan vi går in i studion så håller vi på att repa ganska mycket tillsammans. Dels själva och sen tillsammans med Tore, producenten. Så han är många gånger väldigt viktig just i det tidiga stadiet. Att gå till honom och presentera en låt kan vara väldigt givande och väldigt avgörande. Även om det bara är en del, så helt plötsligt så är hela låten färdig i huvudet, så det bara går hem och göra färdigt, för att vi har pratat så mycket om det så den har blivit så tydlig. I studion så jobbar jag ofta så att det är jag och Tore och Bengt som börjar då. Att Bengt sitter med lurar och trummor och jag har en gitarr och en mick, och så sätter han hela grunden då.
Jag brukar inte komma ihåg låtarna så väl, för de, oftast är de helt nyskrivna, ibland kvällen innan. Så jag vet inte riktigt hur de är arrangerade, liksom hur, om det är två verser på raken och sen refräng, eller om det är en vers, refräng, vers. Så att, då brukar jag ofta Peter säga, ja nu så, om tre takter så kommer refrängen. Och sen plockar man på resten, efterhand, ja, bas, gitarrer, sång och sen lite tingeltangel och lite stämmer och sådär. I och med att vi inte spelar in live så blir det ofta att man sitter och väntar. Sådär. Så man får ju försöka ta vara på tiden liksom, annars blir det väldigt tråkigt. Och då är det ofta så att jag och Tore finns i studion hela tiden och producerar. Han hittar ljuderna och sen så bollar vi idéer liksom, om jag säger hur jag tror att ljuderna ska låta, så säger han nej. Och så gör han som han vill. Eller så när han har gjort som han vill så säger jag nej. Och då byter vi igen. Det händer ganska ofta att när det är massa folk omkring att jag kan upptäcka melodier och sånt där. Det kan vara om vi ska spela in en musikvideo till exempel och jag ska stå och veva på gitarren eller något, så kan det bli så att när jag har den här gitarren och någon håller på att ställa in ljus eller något, så spelar jag lite. Rise and Shine var den andra låten som vi skrev, eller jag skrev då, som Cardigans nu, när det fanns, när vi hette Cardigans då. Och det var hemma hos Magnus, han bodde i Jönköping, hans lägenhet. Jag tror det var när vi hade en liten fest tillsammans första gången med Nina och den här vår första gitarrist Mattias och lite kompisar. Så satt jag med gitarr så här. Så hade Magnus skrivit texten till Rise and Shine. Och så bara blev det en melodi så där, när alla sprang runt och skrek och kimma och drack pilsner vad det nu var liksom. Carnival, kom ihåg att den skrevs när vi spelade in Emmerdale. I sluttampen på Emmerdale-inspelningen så skrev jag den i Tamarind Studios. När jag bara satt och väntade på, ja, jag tror Nina la sång eller någonting och jag orkade inte vara där inne då just. Jag ville därifrån och så då blev den. På senare tid har jag liksom på något sätt lärt mig att verkligen sitta ner och jobba koncentrerat med att komponera då, om man säger så. Att liksom verkligen, den här dagen går jag upp klockan 9 och då ska jag göra liksom någonting då. Ibland händer det inte ett skit, ibland har jag gjort liksom två låtar på en dag då. Sweden Jindes. Hon sjunger fantastiskt bra. Hon har väldigt starkt estetiskt sinne skulle jag säga. En bestämd person. Hon har schysst smak. Jag upplever henne ganska ineffektiv ibland. Konst, art direction, alla estetiska grejer är väldigt duktig på. Väldigt omtänksam. Om man är ledsen så kan man alltid prata med henne om saker och ting. Hon bodde i samma lägenhet som vi från början. Då var hon den som var värst på att plocka i ordning efter sig sådär. Men på sitt eget rum så var det ofta pedantiskt, rent och snyggt. Och i hennes nya lägenhet där hon bor själv, där är det tydligen så. Där hon diskade direkt efter maten efter sig. Men hemma så, när hon bodde hos oss då, då sket hon i allt. Thank you.
Det är så svårt att se sig själv som popstjärna. Det jag förstår, man ser själv alla andra band i våran kaliber så att säga. De ser man lätt som popstjärna. Liksom. Wow, där går ju han eller hon. Liksom. Men man har väldigt svårt att se sig själv som i den situationen. Ibland gör man ju det. Till exempel i Japan, då var det nog första gången naturligtvis. Då känner man sig som en popstjärna liksom. Så. Och det var ju lite speciell känsla så, men det var ju på något sätt skönt att också bara kunna få uppleva och åka tillbaks hit och känna att man inte är något speciellt liksom. För vi bor ju i en stad i Sverige där folk mer eller mindre ignorerar oss. Alltså som, de känner inte igen oss eller de bryr sig inte om att vi håller på med musik egentligen. Däremot kan det vara jobbigt typ med gamla kompisar som man har. Som man träffar när man kommer hem eller sådär. Som man märker en del hejar inte ens längre. För att jag tror det är för att de tror att jag då har förändrat så mycket och blivit, har växt över mitt eget huvud och liksom inte vill veta av de här människorna längre då. Men sen om man då träffar någon som hejar då eller sådär som man börjar prata med, så märker man att den första halvtimmen så är det lite så här krystat, lite spänt. Men sen märker de att man är helt, ja, man är samma gamla Peter som man var innan. Framgångarna med Carlgren så är, jag försöker tänka så lite som möjligt på det. Av olika anledningar. Men att sätta ord för liksom vad det har betytt för mig, det är väldigt svårt. Jag tror det räcker med att säga att en dröm har gått uppfyllelse. I och med Carlgren så halkade jag in på musik av en slump mer eller mindre. Så jag hade ju inte fått ägna mig åt musik om jag inte hade blivit med i Carlgren. Nu när vi har kommit upp så här mycket så att vi kan leva på det och sådär. Det har gjort mig till en lyckligare människa. För nu kan jag hålla på med musik på heltid och det tycker jag just nu är det roligaste jag vet. Jag brukar åka rullskridskor efter man har varit ute och spelat sådär. Vi har varit ute och spelat. Då är det väldigt skönt ut att åka. För då är det ofta att man har suttit i en buss och sådär och degat ihop sig. Så då är det skönt ut att dra en repa på ribban. Det är på något sätt liksom som man motionerar. Man rensar liksom hjärnan på något sätt. Och glömmer de andra ett tag. Då är det ofta väldigt skönt. Min allra nyaste hobby, det är dykning. Lasse i bandet, han började dyka tillsammans med en kompis när vi gick på gymnasiet. Och då tände jag också på det, men det blev aldrig av att jag tog certifikat eller något sånt. Sen så har jag gått och tänkt på det ända sedan dess. Och det är alltså 3, 4, 5 år sedan de gjorde det. Sen så när vi flyttade hit till Malmö så tänkte jag ännu mer på det. Sen så precis innan vi åkte till Japan på turné i början av juli, då så tog jag certifikat. Och det kändes väldigt bra att äntligen ha gjort. Ja, jag tycker om att cykla. Jag brukar cykla omkring i Malmö. Ibland så, om det är fint väder på sommaren, så brukar jag cykla ut till Limhamn. Som är en liten del av Malmö. Där jag brukar köpa makrill som är en svensk fisk. Eller man äter det i Sverige, jag vet inte om jag gör det i Japan. Rökt fisk, väldigt gott. Så cyklar man längs havet och det är väldigt fint. Jag försöker läsa så mycket som möjligt. Jag tycker att ligga på sitt rum eller sitta i en skön fåtölj och läsa en trevlig bok är nog ganska fullkomliga nöje, tycker jag. För jag tycker bok slår både film och tv och det mesta faktiskt. Men det gäller att vara avslappnad och avstressad så att man verkligen kan gå in i boken och skapa sina egna bilder och sådär. Nu när vi bor här i Malmö så är det så lyckligt lossat att det finns många antikvariat som man kan köpa billiga böcker. Man kan köpa en travelböcker för 100-200 kronor så har man något att läsa för flera månader framöver. Så det är väldigt skönt. Annars kan man gå på bokrea eller sådär. Bibliotek har faktiskt inte lyckats. Jag har inte skaffat kort än. Det är lite synd. Men det är nästan roligare att köpa faktiskt. Det är jobbigt när man flyttar alla böcker, men det är fin prydnad. Här är några av mina gitarrer. Det här bland annat
var den första elgitarren jag köpte. En Gibson, givetvis. En Les Paul. Och den har jag använt ganska mycket på låtar som till exempel Fine. Men den här är väl en av de gitarrerna jag har använt mest. Som vår första gitarrist ägde från början, som han köpte av en gammal tant. Men den har jag använt mycket på första skivan, bland annat gitarrsolo på Sick and Tired är från denna. Det är Paul Stanleys... Paul Stanley Kiss alltså. Det är hans signaturmodell från 1977 eller vad det är. Hej på er, japanska människor. Nej, han är väldigt trevlig kille. Han snackar väldigt mycket med alla människor om allt. Han är också väldigt klok. Kan vara så att han snackar lite för mycket ibland. Väldigt, väldigt öppen människa. Lite glömsk. Gillar att ligga på sin säng och läsa böcker och lyssna på musik. Och därför får han aldrig något gjort. Han blir väldigt lätt irriterad, tycker jag. Han skriver inte texter ordentligt. Nu efter. Jo, det gör han. Han är liksom farsan alltså. Ja. Han är fritidspedagog ute i fingrarna och han tar alltid mest jobbet hem. Så kan man säga.
första juli så åkte vi till Japan på en 9 spelningars lång turné, kan man säga. Vi var där i knappt 3 veckor. Och det var en himla häftig upplevelse faktiskt. För att det var ett så annorlunda land jämfört med Sverige på många sätt. Det var så himla kompakt, så stort. Med så små människor. Och så väldigt mycket folk överallt. Jag var rätt chockad alltså. Över hur bra det var. Hela spelandet var ju... Det var jätteskoj. Publiken var jättebra. Arrangörerna var jättebra. Ett otroligt vänligt land. Det har blivit otroligt väl bemötta överallt. Det är väldigt väl organiserat. Det är så otroligt artiga. Alltså om man ser på publiken som fans, om man säger att alla i publiken är fans, så kan man säga att alla fans är väldigt artiga. För att under konserterna så... När en låt är slut, när vi har spelat en låt, då applåderar alla en liten stund. Sen är det knäpptyst, så står de och väntar på att någon ska... Nina eller Peter eller någon ska säga något. Eller att nästa låt ska börja eller så. De är verkligen där för musiken. I Sverige är det ofta så att man spelar sent på kvällen. Med halva publiken är kraftigt berusade. Så det är väldigt högljutt. Och så, det känns väldigt ovant att spela för den japanska publiken. Men man lärde sig efter ett tag. Och sen var det väldigt mycket det att om vi gav publiken, om vi utstrålade att vi tyckte det var kul och tog ett steg framåt. Så då så fick vi en otrolig respons tillbaka. Så det var häftigt. Verkligen. Så gjorde vi en skivsignering på en skivaffär i Tokyo. Och det var också lite intressant så här, för att det var väldigt fint ordnat så här. De stod på kö, en rak kö. Och de blev så här inslussade mer eller mindre. Och så kom de fram med sina skivor. Väldigt artigt. Så skrev vi, sen tog vi hand. Skrev och tog i hand på alla. Och en del hade små fina presenter med sig typiskt. Något liknande har vi aldrig gjort någon annanstans heller. Men det var rätt så spännande, trevligt att få liksom kontakt med fansen på det sättet. För annars i Japan så är det ganska mycket sådär att det är hela tiden fans runt om. Men man förflyttas hela tiden med bilar och folk som liksom håller undan. Så man får aldrig någon riktig kontakt, men det är rätt skönt att få den här känna. Liksom, för att vad de vill är ju delvis visa sin uppskattning och sen vill de ha liksom ett minne också då från att de har träffat den. Så att därför så känns det som att liksom man vill gärna träffa dem. Sen var vi naturligtvis och shoppade i Japan, i Tokyo framförallt. Och jag tror jag köpte nog inte någonting speciellt, för det är så vansinnigt dyrt för oss svenskar att komma till Japan. Men det var ju otroligt mycket att se, för det finns så vansinnigt mycket mer varor. På den fritiden så var jag och Dennis, min gitarrtekniker, ute och gitarrshoppade. Och strategin var då att man kom dit till staden och man ska spela kvällen innan. Så går man ut och gör fönstershopping. Det innebär att man lägger ut ett revir. De här butikerna ska vi gå till. Det viktiga är att man hittar en butik. För där kan man alltid fråga sen på morgonen efteråt. Man försöker finkamma städerna så mycket som möjligt. På gitarraffärer och gitarrer överhuvudtaget. Jag hittade ett par, tre gitarrer som jag fick med mig hem. Faktiskt. Mot slutet av vistelsen i Japan så gjorde vi spelade in en video eller två där. Det var väldigt kul. Då var vi ute i lite, vad kan man säga, utkanten av Tokyo. Det skiljer sig ganska mycket från våra tidigare videor. På så sätt att vi är inte tillsammans som ett band. Jag ska föreställa att vi inte känner varandra. Jag är försäljare på en loppmarknad.
Så jag har ett litet stånd där på en japansk loppmarknad och säljer bland annat en gitarr till Peter. Lasse ut och går med sin, inte flickvän, men flickbekant. Så där, kanske på gång, jag vet aldrig. Och vi hade ganska tur med vädret. Regnade lite ibland, vilket vi inte ville då, men vi klarade oss ganska bra. Och det var väldigt varmt. Det var som en bastu liksom. Det fanns ingen sol, fast det var jättevarmt. Och så var det jättekvavt liksom. Och det var lite, man blev liksom, kroppen blev ansträngd liksom. Det var bara svett liksom hela tiden. Det var lite tröttsamt. It's hurting, but that's okay.
Tack snälla. Jag delade lite annat.